Hur mår du, vännen? Jag mår bra. Du mår bra. Vad heter du? Linnea Elfström heter jag. Kör igång. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte sjunga Living on a Prayer. Oj, oj, oj. Den gamla klassiken. Jajamän. Och så Hammerfall här. Ja, tänkte. Ja, kör. Tack. Tommy used to work on the docks. Union's been on strike. He's down on his luck. It's tough. Oh, so tough. Gina works at diner all day, working for her man. She brings home a pay for love. Oh, for love. She says we gotta hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other. Linnea, jag frågar dig. Det musikaliska uttrycket här, för mig blir det en dansbandsversion på Bon Jovi-låt. Countrylåt kanske? Nej. Ja, man kan inte det, men man kan jag inte har en countrylåt jag kan köra. Ja, men gör det. Ja. Det är det jag menar. Two black Cadillacs driving in a small parade. Headlights shining bright in the middle of the day. One is for his wife, the other for the woman who loved him at night. Two black Cadillacs meeting for the first time. And the preacher said he was a good man, and the brother said he was a good friend, but the women in the two black veils didn't bother to cry. Tack. Jag förstår inte hur du hör dansband. Hon har en dist i rösten som gör att den känns rockig. Nu hörde jag det. Jag vet inte, du är en hård nöt att knäcka kan jag säga. Du är jätteduktig, men samtidigt så måste jag tänka till på alla andra som har sökt. Mm. Och då känner jag att jag tror att du kommer åka på slutaudition. Så okay. Jag måste säga nej. Jag tror inte alls att du kommer göra med musiken. Så att du får ett ja från det. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Får jag krama om Ja.